och till en ny video här på min kanal på YouTube. Idag ska vi spela Planet Zoo nummer 2. Ja, som ni vet. Jag kommer också snart vid Black Friday, några dagar, en, två veckor. Då kommer jag köpa Forza Horizon 4. Jag hade det på min Xbox förut, sen sålde jag mitt Xbox. Men jag kommer såklart ha det på datorn länge liksom. Jag var ganska bra. Jag tror jag hade en massa, jag hade kommit ganska långt i spelet. Men jag får börja om helt enkelt. Men ja, det blir roligt ändå att spela in liksom och göra det. Men nu ska vi helt enkelt köra Planet Zoo. Jag har ju värsta musik. Ni kanske inte hör det. Det låter ganska lite ifrån. Så här såg det ut under minst det. Vårt lilla ställe här då. Där vill man ju inte att allmänheten egentligen ska gå. Där vi har våra saker. Och så får det vara. Ja, men det ser bra ut. Sen hade vi våra zebror som vi fixade. Det var väldigt snabbt avslut förra gången, minns jag. Det var för jag blev stressad att någon kom hem eller var någonting. Jag bara behövde gå så snabbt som möjligt. Det var inget farligt som hände, men det var någonting. Så jag började bara gå så snabbt som möjligt. Men så ser vi här då. Det är lite så gräs. De har lite högt gräs, de har kort gräs. De sitter här och myer. Åh, vad fint. Och kolla den lilla bajs. Jag tänker att de kanske vill ha lite vatten här. De har ju vatten där. Egentligen behöver de kanske inte vatten. Men jag tycker ändå att vi fixar det. Sen ska vi ha ett nytt djur. Så vi gör ett litet vatten. Och så, som ni ser nu. Det blev så perfekt. Det är liksom så att det behövs inte vara så mycket. Bara så att de har lite frihet. Att om de vill köra ner sig vad som helst. De behöver inte vara där de vill. Men att det finns lite vatten här liksom. Men jag tycker det känns att det är ganska fint där de bor. Och det är samma sak här också. De har ju väldigt fint här. Våra zebror. Våra fina zebror. Jättefina. Vart är mat? Vatten var där. Så då tänker jag att vi ska bygga någonting här. Jag tänker att jag vill ha flodhästar. Det är liksom det, är det jag vill ha. Men jag vet inte riktigt. Så vi kollar på djurhandeln här då. Vi har ju elefanter, det är liksom såhär, vi har indiska elefanter, vi har afrikanska är lite större. Jag vet bara inte, kan afrikanska och indiska vara tillsammans, alltså i samma ställe? Jag tror inte det. Jag tror inte det är så bra att testa heller. Sådana här vill jag ha också, som lite japan, så jag vet jättemycket grejer att göra. Jag vill också. Här är indiska elefanterna. De är fina också. Och noshörningar. Jag tror vi skaffar noshörning. Nej, panda ska vi skaffa. Det här avsnittet skaffar vi panda. Det är två killar och en tjej. Och vilken är yngst av de här? Det är jättepandan Huan. Så vi blir. Och sen blir det en tjej. Och sen får de skaffa barn, hoppas vi bara. Ja, så det blir perfekt. Jag tänker vi skaffar någonting här liksom. Pandor är väldigt starka. Så jag tror att vi behöver något sånt här liksom med ström. Som vi får skaffa. Ja. De kanske är bra på att klättra, det vad vet jag. Men det får bli så här. Så liksom. Så att de får lite space. Jag tänker jättepandor. Fan vad fina liksom. De är ju super. Jag älskar pandor. Jag tycker de är jättefina. Så här blir det ändå ganska bra. Sen har vi en liten sån här dörr någonstans så vi kan få på dem. Ja, vi kollar från fel sida. Vi har tagit ganska på kanten här va. Jag tänker att man ändå kanske vill ha en liten väg. Vilken väg brukar vi bygga med? Vi brukar bygga med några stenarna va? Den brukar vi bygga med. Så att man bygger lite mer så att folk får liksom komma hit och kolla lite. Så, vi kanske kan ha någon liten anledning här. Alltså någonting så här, något lite fint här liksom. En... Så att folk vill komma ut med ett picknicktak. Jag vill ha någonting som bara lockar lite folk dit liksom så här.
mata inte. Det tycker jag kan vara bra med våra såna här djur. Att man inte matar för att de här djuren är ju... Men det är ganska lågt. Alltså man kan ju kasta in någonting här. Det är bra om man inte gör det. Så jag tror vi har en liten skylt här. Mata inte gärna. Och det tycker jag vi ska ha här också. Här har de pratat så här, när folk går fram hit. Dus nuve hefo. Roligt. Och sen har vi någonting här också liksom som visar att. Så, och sen ska vi ha lite ljud också. En så här utbildande tavla. De här är ju perfekta. Kan jag titta fram och så då? Kan man prata den där just nu? Så ja. Ingen. Så nu pratar den där. Här behöver vi sätta på något här. Här behöver vi sätta på också så att det blir sån här. Vad fint! Ser perfekt ut. Vi måste ju köpa djuren först innan vi kan göra någonting här. Så nu får vi helt enkelt gå in och köpa våra... Vi kanske redan köpte dem, ja. Det tror jag vi gjorde redan. Så att vi jag tror vi redan köpte våra djur. Djur. Här har vi våran lan. Och vi har våran huan. Perfekt. Då får vi bara kolla. Vi speedar upp lite. Så de kan komma någon gång. Här kommer den första. Här. Söta, tjej, fina små. Eller de är ganska stora men ändå ganska små liksom. Perfekt. Ta en sån så de har lite mat lite överallt. Perfekt ju. De är helt perfekta. Okej, de vill ha gräskort, lite mer gräskort. Då fixar vi det. Då tar vi lite gräskort här. Jag tänker så här, vi kan ta den ganska stor så att de liksom... Sjukt djur! Tråkigt! De vill ha mindre liksom så här gräslång. Vad vill de mer då? De vill ha jord. Så ja, nu är de liksom så här, det är perfekt. Hårt skild vill man ha, terrängen känns bra. Det här djuret har ingen preferens för vattenrea. De behöver liksom inget sånt. Det är perfekt. Stimulans vill de ha. Jag tänker att vi kanske har lite vatten till dem för att det ser fint ut. Och det är... Annars... Oj, vad händer med det här djuret? Många besökare tycker att det blir jättenöjligt. Varför tar de... Har de tagit båda pandorna nu? Varför har de tagit... Låg välfärd. Nej! Utvecklar Bordetellos. Ska vi kolla här i vår lilla... En röd dörrfärg. Fönsterfärg liksom. Ikonfärg. Sara. Nej, vad tråkigt att de mår så dåligt då. Vad tråkigt. Men då får vi i alla fall bygga vad de ska ha. Blodspår för Stimulans. Beteshängar kanske vi har. Bambu gillar jag dem. Det kommer demonstrationer till en djurpark. No! Djur som protesteras. No! Please don't go and protestera. Please don't come here and protestera. Vi vill ha något lite större liksom så att de har. Så. Och sen bygger vi för att det ska inte vara några som håller på. Frusen blodpumpa. De verkar gilla bollar tror jag. Det är inte så ofta så att man kommer så bara lägger dem i små bollar och så. Jag tycker vi ändå har kanske en kylare någonstans. De har lite kylare där. Men jag tänker att om vi gör lite kylare typ här. Då blir ju det kylt. Vi ser att vi har
Så att det blir... Ja, men det där blir perfekt räckvidd. Det ska vara ungefär 12 grader där. Så att de har lite så här... Ja, oh, det är ingen ström. Har du där någon ström då? Vad är som händer? Så, nu kom ena tillbaka här då. Perfekt. Alla är in... Lådor. Nej, jag tror inte att alla är lådor. Så nu kom en jättepanda. Vi behöver ström till den där. Då måste vi ha lite sån här... En liten strömsag. Sopalingar måste vi ha. Ja, precis. Man måste ha lite saker här. Sånt som blir det som att... Den sätts ihop där. Väg. Liten. Det här är liksom ingen väg man ska ta. Så då. Alltså kolla vad fina. Åh, det slickar. Åh, shit vad fina de är. Pannorna, de är ju så fina. Vi måste ha lite... Lite träd och sånt. Lite palmer och lite sånt här. Liksom de är ju såna som har... De är liksom såna som är såna här djur som ska ha saker liksom. Så vi ska ha lite sånt här, lite så här skogig plats. Och bambu. Bambu liksom, värsta bambu. Det är ju sån här, de som de gillar liksom, bambu. Så ska vi ha en sån här också, bara för att det blir lite, ja. Så, lite sånt här liksom. Så. Där har de lite. Jag tänker att vi kanske kan ha ändå lite vatten. Som jag sa innan. Bara lite vatten. Inte, behöver inte vara jättestort. Så liksom. Och sen är det vatten. Så. Och sen har vi ett litet. Ett träd där det också. Så blir det lite fint så här. Mm-hmm. Det här ser ganska bra ut. Alltså det är så ett träd i vattnet. Så de ändå har lite vatten, men ja, de är jättepandor liksom. Sen nästa tror jag blir att här kommer vi skaffa en skogdjur. Jag vet inte om jag kommer göra det. Kanske inte jag gör det idag, eller jag vet inte om jag kanske gör det. Men det blir ju elefant, så här, vildhund skulle ju vara coolt att ha. Det är klart att det blir coolt att ha många besökare, bla bla bla. Vi hittar ingen till personal. Vi hittar ingen tillgänglig personal. Åh! Oh. Vi behöver alltså mer personalrum, verkar som. Personalrum, liksom, vi behöver, verkar som. Så jag tänker att vi skaffar ett personalrum. Mm. Här. Personalrum. Så. Och sen har vi... Vi ska ha till sånt här litet... Veterinär, mottagning är till. Som jag tror blir perfekt att ha. Det kan ju behövas. Det ser lite konstigt ut att det är liksom ett träd mitt i hela grejen. Här har de ju deras lilla personalrum. Det sitter djur. Vi tänker vi har vi personal. Vi tar en djurskötare. Och så tar vi en veterinär till. Nu har vi tre veterinärer och det känns liksom, det känns ju perfekt. Men nästa djur blir nog kolla, kanske tiger eller bi som också. Vi har så mycket krokodiler, apor, flodhästar, vi har hyena, vi har en massa coola, flera sköldpaddor, såna här gavialer, såna här coola andra slags typ. Ja, med krokodiler.
björnar. Den här björnen ser cool ut. Himalaya-björn. Ja. Indisk elefant har pansarnoshörning. Den och den här jordsvin. Vi har sån här buffel. Och vi har giraff. Vi skaffar en giraff. Det är nu vi gör det. Alltså jag kan inte vänta med giraff. Det här avsnittet får bli ganska långt. Som jag tror förra avsnittet blev också. Men det, ja, ni får bara bli glada med det. För vi ska ha giraffer. Det är ju snälla djur. Vi kanske måste ha ganska höga liksom. Ganska höga sådana. Då kan man sitta och äta här och samtidigt kolla på de här fina djuren. Så, portan är liksom bredvid varandra. Då köper vi det. Då ska vi köpa sån där, ja. De coola djuren. Där, nätgiraff. Vi ska ha en kille och vi har massa, två tjejer. Det blir perfekt. Vi har en, den här är lite fin. Kör vi. Och sen kör vi den. Och den. Och nu kör vi bara djurpark. Vi kör våra djur. Vi kör Esche först. Jag sa Finn. Då tänker jag på Finn. Det är Albins pappa. Eller Albin. Ni vet inte vem det är. Men ja. Så då. Då kollar vi den. Det är 23 grader ute just nu. Och det är molnigt. Och klockan är. Jag vet inte riktigt. Men vi fattar mig inte riktigt. Så här får vi våra giraffer. Shit, vad coolt. Det brukar vara det att då, det här är kvinnorna och det här är killen. Vad coolt. Låg välfärd. De kommer säkert också åka in i veterinären och sen bara... Ja, så kommer det säkert bli för mycket gräs långt. Ja, allvarligt skadat upptäckt på dräkten. Och det kommer det bli och sen kommer de fixa det. Och sen blir det perfekt liksom. Så vi ska ha mer gräskort. Får vi kolla på han eller hon eller? Okej. Lite för mycket, sen jord. Så då, då verkar ju vara ganska så nöjda med liksom detta. Hon skulle kunna ha lite sand om inte sån här, ja men det blir perfekt. De behöver inte vatten och inte sånt. Kanske ändå fixar det. Jag vet inte vad vill... vad heter det här då? Ja, de behöver sånt här stort, ja. De blir ju riktigt stort så som de kan vara i det, om man säger. De blir ju riktigt stort. Det blir nästan hela deras ställe. Men det ser nästan lite bra ut att det är så här. Det är liksom där inne de kan vara. Sen kan de ha en gnuggpelare, de kan ha foderbur, för det är perfekt foder. Vi kan ha en vattenrör, vi ska ha stort vattentron sånt här. Och vi ska ha, ja men precis, här är foderbur så. Det är högt beteshänge liksom. Där kom han tillbaka. Kan vi flytta den lite hitåt? Perfekt ju. Det är ändå väldigt bra ju. Sen känner jag ändå att vi har... Hur ser det ut med de här kilarna då?
den är 15 grader och det är bara lite där. Och sen har de ju... Jag vill se sen när de lägger i foder där, ja. Och sen kanske vi ska ändå ska ha lite sånt här... utbildande. Här, där det är väldigt mycket folk. Sen har vi en tv där också. Så den här ska handla om nätgiraff. En nätgiraff. Och den här ska handla om jättepanda. Ingen ström, nej. Nej. Ingen jäkla ström, alltså. Nej, precis så ska den vara liksom exakt utanför, så blir det väl. Då har det väl ström, så jag måste ha en liten väg till den. Så. Så då. Är vi inte lite klara nu? Vi har byggt två saker till. Det börjar bli ganska fint här. Det är klart, vi kanske skulle kunna ha... Alltså det känns ju ganska bra. Jag tänker vi kanske ändå skulle kunna ha liksom lite... Lite så här träd här liksom. Så, här. Så. Men annars är det ganska bra. Jag tänker sen grizzlybjörnarna kommer att bli liksom här. Eller här. Flodhäst, grizzlybjörn blir det nästa avsnitt. Kanske blir vi bygga ett eller så bygger vi två saker. Flodhäst blir nog ett, för då ska vi bygga vatten. Mycket vatten och det tar ganska mycket tid att bygga. Men de har ju stort. De har ju sin foderbur. De har sånt där lite mer vatten här, tror jag också. Här har de vatten. De har leksak. Här har de någonting lekigt. Pandan klättrar upp. Wow, vad coolt. Oj, den klättrar lite konstigt. Men, oj. Okej, och vart är andra pandan då? Den är nog någonstans. Den kan vara på oss. Åh, den ligger här ju. Åh, den kan sova här, tror jag. Ja, den andas precis, det ser man ju. Och den mår ju bra. Stimulans, den har ingenting att leka, verkar som. Panda då? Ah, ja, de vill ju ha sånt här, ja. De vill ju ha sånt. De vill ju ha klätterställning. Nu, alltså, I get it. Get it. Nej, men alltså, jag fattar nu att de vill ju ha saker såklart att göra. Jag vet inte riktigt vilken de ska få. Den här blir nog bra, för den här är inte för stor. Lekspåle, sån här. Liten fast sån. De kanske vill ha en klättervänlig gren. Och nu blir då stimulans 79%. Det är ju perfekt. Alltså vad det är. Det blir perfekt. Ska vi kolla lite vad han gör innan vi slutar avsnittet. På den kameran här. Aha, oj. Big boy här. Han går för att leka med den där, tror jag. Vad är det ens för något? Oj. Aha, men han gjorde inte så mycket. Men okej, och sen har vi vårt lilla sånt här ställe nu. De kan vara under, de kan gå över här på. Det ser perfekt ut det här. Sen har de här, det är sant, det är lite tråkigt. Det ser väldigt trångt ut. Jag får nog bygga ut lite här sen. Steppzebra kommer snart för. Kommer det komma en till zebra? Är det här en kvinna? Det är en man. Då blir det nog denna. Åh, den var i vattnet. Den här zebran kommer att få barn. Stundande förlossning. Oh my god! Den ska föda nu.
Den här vattensaken. Oh my god, när ska den föda då? Vet man det? Nu. Nu föder hon nog. Åh, oh, det bara kom upp så där. Oh, oh, kolla vad fin! Kolla vad fin! Hon föder barn! Stepzebra Gyasi, jag vet inte riktigt hur man säger det, men... Åh, oh, vad fin! Vad fin! Här har du din mamma. Nej, här är min pappa, men här är din mamma. Åh, oh, fin, kolla. Vi kommer ju skaffa... Alltså, du vet när det föds djur. Det är ju perfekt när det föds massa djur. Det blir mer djur. Pandorna har ju väldigt stort. Det är sant. Vi kommer bygga ut zebrorna. Eller nej, jag menar... girafferna i nästa avsnitt. Tack så mycket för att ni kollade på videon. Hoppas ni gillar de här videosarna. Oj, det är 42 grader ute. Oj. Ja. Tack så mycket för att ni kollade på de här videosarna. Alltså det är sjuk support. Tack så mycket. Så syns vi i nästa video.